Hej Ann Legeby. Hej. Du jobbar på KTH, Arkitekturskolan, och du har arbetat i ett projekt inom History of the Future som heter Delande stad. Vilka fler aktörer var med? Ja, det har varit Göteborgs stad som tog initiativ, och sen har det varit Boverket som har stött bakom det hela, och så KTH Mistra då. Så det är de aktörerna. Och om du kort kan berätta om det här Mistra of the Futures-projektet, Delad stad. Ja, det handlar ju om väldigt mycket om stadsbyggnad, hur det relaterar sig till utanförskapsfrågan, till segregationsfrågan. Och egentligen handlar det ganska mycket om att plocka från forskningen vad vi har lärt och vad vi har utvecklat inom forskningen och se vad av det som är tillämpbart i praktiken. Så det handlar om att bygga broar egentligen mellan forskning och praktik och se vilka modeller som funkar, vilka som inte funkar, och försöka identifiera lämpliga verktyg, men också bygga upp alla de underlagen som behövs för att göra sociospatiala analyser. Just det. Och då har ni tittat på några specifika områden? Ja, vi har haft de fyra områdena som är utpekade från statligt håll inom urban utveckling, som är Bergsjön, Hjälbo, Gårdsten och Norra Biskopsgården. Ja. Så de har varit huvudfokus, men ganska många av analyserna har hanterat hela staden, men det är det vi presenterar mest, för det är där. Det är livsvillkoren i de här stadsdelarna som är vårt huvudintresse. Just. Och vad har ni kunnat utläsa i era analyser? Ja, det har ju varit väldigt spännande att se att just livsvillkoren i de här stadsdelarna är väsentligt sämre än i många andra. Vi har haft med ett par referensområden för att visa. Men de skiljer sig också väldigt mycket sinsemellan. Och det ger ju en indikation på när stadsbyggandet kan vara ett verktyg och i vilka fall det inte är ett verktyg som man kanske främst jobbar med, utan då kan man dra i andra trådar. Så projektet handlar ju väldigt mycket om att se stadsbyggandets roll för utanförskapsfrågan och se hur det är relaterat. Men det har kommit fram väldigt intressant att ibland är livsvillkoren inte särskilt bra i de här områdena. Det är tufft att bli integrerad i samhället när man bor här. Ja. Kan du nämna något som har kommit fram kort? Ja, det kanske är framförallt det som är viktigt, är ju att chanser på arbetsmarknaden, de kriterier och det som behöver finnas som stöd av rummet, är ganska svaga i vissa av de här områdena. Och just nu när vi har en hög arbetslöshet i flera av de här områdena så blir det ju kritiskt. De här stadsbyggnadsprojekten som vi håller på med i Göteborg, vilket ju är ganska många, ganska stora, om jag tar dem. Har man kunnat plocka in den här kunskapen i dem, tycker du? Ja, det kan hända att vi har kommit med på i annat fall, men i vår forskningsprojekt så har vi inte tittat på dem. Men i framtiden så är det ju precis sådana frågor, att om man kan ställa det gentemot målen som man har för staden som helhet. Göteborg, en stad för alla. Och att livsvillkoren ska förbättras just i de här utanförskapsområdena. Och där finns ju väldigt stora möjligheter att se, leder de här projekten till förbättrade livsvillkor i de här stadsdelarna präglade av utanförskap eller inte? Och där kan man ju gissa att vi skulle nog behöva balansera många av projekten som sker i Göteborgs innerstad med också faktiskt insatser i ytterstaden. Just det. Och då kan jag gissa att då skulle man kunna nyttja vissa av de här analyserna. Ja, precis. Vi har ju prövat lite. Om vi gör si, om vi gör så, vad händer då? Ibland har vi gått fel och då kan vi se det och få ta en annan väg och så vidare. Och ibland har vi visat att vi kan förbättra förutsättningarna. Så det handlar ju väldigt mycket om att i loopar fundera över och testa olika förslag och så vidare och förbättra varför. Jättebra. Stort tack. Tack ska du ha.